Hej! Det är vi som är skådespelarna i miniserien Praktikanten. Vi har gjort en parodi på hur det går till på teatern. Vi ville driva med oss själva genom att visa upp en schablonbild av odrägliga teaterarbetare. Men i verkligheten så är vi inte alls såna här, och det går inte alls till så här på vår arbetsplats. Och jag gjorde ju en karikatyr av det manliga geniet och drev med teaterregot och spelade en riktig teaterdiva. Men i själva verket så älskar vi när vi får praktikanter till oss i Skärholmen. Och jag gjorde ju en karikatyr av en demonregissör med stort ego. Men de absolut flesta regissörer är ju inte alls så här. Vi hoppas att ni vill komma tillbaka till oss när huset öppnar igen. Vi längtar efter våran publik. Men ha det så bra så länge. Hej då! Hej då! Jag är en helt vanlig tjej som alltid drömt om att bli skådespelare. Idag är jag ett steg närmare mitt mål. För nu, när skolorna har stängt, har jag, tro det eller ej, fixat en praktikplats på Kulturhuset Stadsteatern i Skärholmen. Och jag är så pepp. Och lite nervös. Eller, jag håller på att kissa på mig. Mamelucker är ett underplagg för damer i form av underbyxor, ofta i tunt elastiskt material, med ben som når ner på låret. De bärs över underbyxor, gördel eller strumpebandshållare för att täcka området mellan dessa och strumpskaftet. Mask. Yes, mamelucker på mask. Men Simon, Simon snälla du, så här är det, jag har varit 15 år i den här branschen och det är som man känner ett enormt ansvar som regissör, man känner verkligen ett enormt ansvar för du ska ansvara för allt hela tiden. Och det är precis det som du känner nu när du går in i den här huvudrollen. Ja, för, ja precis så är det. Jag bär ju hela den här pjäsen med att spela den här otroligt svåra huvudrollen. Du gör det jättebra, Simon. Du är en helt underbar skådespelare. Ja, men jag vet väl för fan att jag är en fantastisk skådespelare. Det handlar inte om det, Lottie. Det är inte så lätt när du är en av mina viktigaste scener, står där bak och flämtar och suckar och håller på. Det är fan. Simon. Nu är det så här att det som sker nu,
Det är att du håller på att gå in i karaktären så pass mycket så du kan inte separera dig själv från karaktären. Och det är precis, precis där du ska vara nu. Du ska inte vara på något annat ställe. Det är precis här du ska vara. Du kan inte separera dig själv från rollen. Men jag vill inte spela Rödluvan, jag vill vara Rödluvan! Praktikanten, det har blivit kris här, så vi väntar lite. Vi börjar om 10 minuter istället. Kommer du då?